Göteborg. Woo! It ain't nothing but the beautiful life, man. It ain't nothing but me and the mic, do it right, man. I feel the wind blowing my way. That's why I sit night and day rolling my pen. Plus I'm the one controlling my game. It makes it so easy if you know what I mean. Like I ain't had to work for this. What you think, homeboy? I go to work and shit. 40 damn hours a week. Stressing out my motherfucking life just to get it complete. Get out of work, go home, take a shower. Go to the studio, lay down an hour. Eat something, suddenly beats bumping. Give me a pen, man, the energy's coming. Ooh, I can feel it, damn, I'ma kill it. Give me the mic real quick, my style's silly. So next time you see my CD in stores, go buy that shit and come see me on tour. Cause I'm just a little different than the rest. I was given the talent, gifted at the best. Really, it's all about how you gon' play. No taking turns, I'm riding my way. Got the bird, come sliding my way. Come down here and see how we gon' play. Come down here and see how we ride. It's real hip-hop music. Vad ser du mest fram emot på Way Out West? Kanye West. Varför det? För jag tycker att han är en av världens allra bästa artister. Och hans senaste, både skivan med Jay-Z och skivan innan det, är mästerverk. Vad ser du fram emot? Jag är också taggad på han Kanye West alltså. Kanye. Mr. West. Jag är också pepp på Kanye West faktiskt. Vad var det mer jag tänkte på? Jenny Wilson kanske? Nej, säkert så gillar jag. Jag ser fram emot Prince. Såg Prince förra året, nice. Vilken jävla diva. Vi ska se på Robin, nu ser vi på Robin. Wrecks and motherfucking West Coast Effect i Göteborg, Zinkestam, vad händer? Vad ser du fram emot i år på årets festival? MF Doom imorgon. Såg han på strand för ett halvår sedan. Låt precis som att skriva, fet skit. Men Prince baby, Prince! vad ser du fram emot på årets festival? Prince. Det är Prince alltså? Ja, Prince med. Varför ser du fram emot honom då? Nej, han har några otroliga bra låtar alltså, som är tidlösa. Jag tror generella Kanye West lyssnare är väl ganska vanlig person. Allt ifrån en rap till vad som helst. Jag är jävla släckig. Ser mest fram emot vår nästa flaska Gajol som vi kommer öppna i morgon bitti. Ja. Och vad är det för något då? Fantastisk lakritsshot för vuxna. Ja, är du sponsrad eller är du bara... Det är spons. Lite sponsrad, ja. Tungt, men vad ser du fram emot musikaliskt då? Det blir väl... Wiz Khalifa för din del. Nah, Wiz Khalifa, Emma Flum ska bli skoj. Och Tåström såklart. MF Doom, Kanye West, så Ghost Poet går, det var fett. Man måste säga, det är en jävligt dålig reggae-scen här på festivalen. Ja, fan, men det är väl en popflöjt. Jag ska se Fleet Foxes ikväll och sen ska jag se Woo Life ikväll med. Kolla upp det, Wu-Tang fast typ Woo Life istället. Satans diggare. Det är swag, det är gott snack, swag, kör. Fan har vi mer för goa grejer. Swag, gott snack, kör. Cook, swag, kör. Det är typ det. Det är fram emot Talisman on Earth och Kanye West. Men Tallest Man on Earth, har inte det varit? Nej, det är imorgon klockan två. Imorgon klockan två. Hallå, eller? Det är kul att vara här och se Kanye West. Vi ska se på Prince, Robin ikväll. Och sen så
sen, bara gött att känna stämningen liksom. Hejsan, jag heter Peter Hellsten. Jag blåser glaspipor här, lite utanför Stockholm. Så kan ni så här... De ser väldigt mycket ut som fallos symboler. Ja, precis. Ögonfångare. Ja. Det är jättebra. Du ska gå på festivalen i år. Ja. Vad ser du fram emot då? Den här festivalen? Ja. Ja, det är ju att sälja mina glaspipor. Vi ska lipa, eller? Flit, Foxen, skojar jag bara. Kanye, såklart. Är du ett stort Kanye-fan, eller? Ja, men absolut. Alltså så här, vem är inte det egentligen? Eller? Ja. Vilka på axlarna? Kanye, såklart. Och MF Doom, ska vi se nu. Vad tror du om MF Doom då? Kan han få igång partiet, eller? Ja, jag hoppas det. Är de nyktra? Ja, det är skitdåligt. De är nyktra. Vad ser du fram emot då? Jag! Kanye West. Han spelar inne sen. King West, vem fan är det? King West vet du. Riktigt bra kille. Han spelar inne vid 23. Vad tror du Kanye West hade tyckt om dina briller då? Han hade velat ha dem. Vad är det för honom? Det vill jag inte säga. Det är hemligt. Men vad tycker du om nivån här på solbrillen annars på festivalen? Det är jävligt mycket solbriller. Alltså det är mycket clubmasters är det ju. Det är för mycket clubmasters. Är du lite avskjut? Du har inga solbriller. Nej, hur? Jag känner mig lite så här. Jaha, vad ska jag göra utav mina solbriller? Nej, jag glömde dem faktiskt. Men jag är glad ändå. Jag ser fram emot att inte vara ensam. Mycket kärlek hoppas jag. Min telefon har gått sönder så att jag har inte träffat så mycket folk. Nej, jag ser fram emot crowd control. Vad är det? Vad är det? Cloud control. Det är en klubbspelning. Jag har inte hört något förut, men de ska vara asbra. Så du ska dansa ikväll då? Jag ska dansa. Jag ska ge och få kärlek. Jag hoppas att jag får kärlek. Wow! Wow är en fucking klassiker. Det är där det händer. Det är nu det händer. Har du wow alltså? Ja, wow. Vad brukar du göra på wow då? Nej, man sitter där, hittar nya mixtapes. Allt är det nya, allt är det senaste. Vad tycker du om MF Doom då? Nej, det var dåligt ljud men bra beats. Vad är det något du vill se igen med bättre ljud? Ja, lätt alltså. Doom är typ topp 3 i världen för mig. Vad är det som gör Doom så jävla bra då? Feta beats och jävligt schysst flow helt enkelt. Ja, det var helt fantastiskt. Det var jättebra, verkligen. Vad var det som var bra då? Jag tycker han är jäkligt duktig och han är jävligt rolig. Smällde alltså. Jag hade sett hans mag innan, men det var fan, men den var respekt bara det alltså. Han var bra. Ljudet var mindre bra alltså. Var det fett? Jag måste kila. Det var mindre bra. Alltså, jag går och jobbar, han har skobbat. Men Prince är min gud. Och han var här. Jag skiter i det här nu. Det är perfekt. Jag mår bra. Jag älskar, det var så jävla slappt. Det var som att sitta och käka pizza med mig för då med hans vardagsrum. Han såhär, fingrar lite på laptopen. Var lite tjock. Men jag gillade den stilen. Alltså, min kompis Jackie, hon var så här, fan vi måste springa. Och så sprang vi och jag missade tyvärr ganska mycket. Men det jag såg var så här, jag bara, ej jag vill rappa. Det var så jävla fett alltså. Fan, ska du bara jobba lite på sådana typ dilla beats lite? Alltså det som är så jävla typ... otroligt är att vi hängde backstage med dem och jag träffade dem på Hultsfred och de gillar min rhyme. Så jävla sjukt. De har snackat med dem och bara, ey, who's that guy? Ja, det är Mange Schmidt. Bara, okej, let's hook this guy up. Så att nu, vi kommer hänga ikväll och ja, I will rap on that beat. Vi har bara varit här typ 2 timmar, men vi har sett MF Doom och tyvärr så gjorde ljudet att det är svårt att tycka någonting, men så fram emot Kanye ikväll. Jag tycker festivalen är jävligt nice. Folk verkar glada, folk verkar slappna av, så det är nice. Och synd bara att alla inte har råd att vara här. Som folk som inte har cash och inte har råd att vara på festivalen heller, så det segregerar människor. Ekonomin segregerar människor som vanligt, så man kan inte vara 100% glad ändå. Och
om ni missade spelet med Wiz nu så fan skyller själva. Var det fett alltså? Det var riktigt bra. Så jävla fett. Jag ska gifta mig med Wiz Khalifa. Ja, ser han bra ut? Han ser jävligt bra ut. Men vad tycker du om det här med tatueringar över hela kroppen? Sexigt som fan. Vem, har du någon favorit när det gäller tatueringar över kroppen, rappare? Ja, det måste vara... Har du satt på Lil Birdman eller Lil Wayne? Asrostiga tatueringar. Ja, Lil nice. Wayne med. Vi såg Wiz Khalifa nyss, det var fett. Ja, det var fan. Big up till Wiz alltså. Ja, absolut. Han var riktigt fel. Vi ska se Kanye. Sen tror jag vi ska dra och se Safehouse och Mackan och de grabbarna senare i natt. Annars har vi inte. Men kolla på Wiz Khalifa, värmer upp lite för Kanye West nu. Ja. Wiz, we all rapping Taylor gang. Taylor, så ja. Gang. We Taylor. All rapping Taylor gang. Taylor, gang. Taylor. Gang. Taylor. Gang. Taylor Gang! Hey, håll det still. Och så kommer freestylen här då, va? Rapper Ted Stortå i din panna. Kanye kommer bli jävligt fet. Jag hoppas att han någonstans toppar Prince som var igår, för Prince var helt off the hook. People never get to smell what they still can't smell of. Det är den bästa. Ja, fantastiskt festival. Prince igår, magiskt. Det är faktiskt första gången jag ser honom. Och vi var så här. Ställen här i Göteborg har inte varit så mycket trädgården. Vi hängde där till fucking 4:30 på natten, dunka järn. Hur kul som helst. Men du ser ganska pigg ut då, måste jag säga. Ja, alltså... Kollar man mycket gig så hinner man inte dricka så mycket. Vad var du sen? Prince, vad tyckte du om Prince då? Wow. Alltså, han tog det här med artisteriet till en helt ny nivå. Alltså. Jag är uppväxt i Prince. Alltså. Jag är uppväxt på 80-talet. Då kan man inte missa Prince. Alltså. Det är så det är. Men sen grejen med Prince att han är på... Han är en av få människor som fortfarande kan leverera på samma sätt som han gjorde för 30-20 år. Alltså. Och det är inte många som kan det. Back Kanye West då, tyckte du gjorde han bra ifrån sig eller? Absolut, det var liksom bara mer kan man begära av en galning liksom. Han överdrev, gick alldeles för långt och så här, precis så härligt galet som han ville att göra. Jävligt snygg backdrop måste man göra. Ja, man ligger lite lä där alltså. WoW kommer bege sig in på många andra marknader. Svensk hiphop är ganska svårt just nu. WoW-öl kommer nu. Vad kan du berätta om den? Även kallad WoW-öl. Det är en riktigt god öl. Den är bryggd i Tjeckien tror jag. Och det magnifika med den är att när man har druckit 5 stycken så börjar man automatiskt rappa och freestyla. Och det är det som vi tror kommer få den att lanseras bra. Så den har ju en touch av that old school flavor i sig. Men det är bara en touch alltså. Ja. Det är en billig öl som passar. Det är som, precis. Ja. Det är en hiphop-öl helt enkelt. Den kommer lanseras 2014 absolut senast. Den ska lagras ett par år för att få den här rätta wow-smaken. Skål!